Nej, men däremot Kjell, så måste jag ta tillfället i akt, va. Du hoppar på de homosexuella i Nöjesguiden. Åh, oh, herregud. Putcha, putcha, putcha. Mm. Nej. Har läst Robban vad han skrev? Nej, jag har inte det. Men vi nu talar vi inte om... Vi pratar om... Robban läser inte på. Men nu är det ju så här. Nej, han läser inte. Det är inte Nöjesguiden heller. Hur långt tycker du man kan gå? Man kan gå, om man har bra skor kan man gå långt. Ja, du har ju gått från Kina, så att du kan väl gå en bit till. Ja, men det där är skitsnack. Ja, det är inget skitsnack. Jag har inget med saken. Det där är bara dumt snack. Det gör ju kritiken oerhört mycket hårdare. Ja, men, du, säger, men nu sänker du till nivå under. Rasist. Och du hatar bögar. Du gör ju inte reklam för utlänningar direkt, det kan jag inte säga. Du är någon jävla importerad kinesisk kvallekärring. Nej, men det är det, var det, det där är skitsnack. Ja, men det är det. Vänta, det är skitsnack. Vänta, det där är inget så... Det är gav med det där rasistsnacket. Det är inget jävla rasist. Jo, det är det visst. Det är det visst. Jag tycker att du bär jävligt dumt åt. Men säg något om sak... Om du tycker det, Kjell. Säg något om sakinnehållet istället för att tala om var folk kommer ifrån. Så det är helt ointressant, ja, precis. I sammanhanget. Ja, ja, ja. Du är ju anställd som skvallerkärring på någon skvallertidning. Ja, är du kritiker alltså? Jag fattar inte det här. Nej, ja, nej, det fattar inte jag heller. Det är jag har aldrig sagt någon kritiker. Jag hör vad du sa alldeles nyss. Eller hur? Ja, men vänta, mina herrar, den här diskussionen klarar ni inte att ordna till produktiv.